förmiddag. Det är onsdag idag när jag spelar in det här. Jag har sovit med flätor, hörni, så att låt oss ha flätor, eller låt oss ha lockigt hår i typ en sekund. Det är ju så det blir när jag sover med flätor. Det går inte att ha det mer än så. Men den här videon är en lite speciell video. Det är ingen vlogg, det är inget ämne som har med kost att göra, utan den här videon kommer att handla om min sjukdom och hur jag fick min sjukdom, för att jag vet inte om alla vet om det. Jag skriver ju om det ibland, att jag har njursvikt, och då kan jag få ganska många frågor, så här, hur upptäckte du det, för att jag har så här och mitt urin är så här och så här, och jag har ju liksom inte fått njursvikt bara så där, utan vi spolar tillbaka tiden 4 år faktiskt. För att idag så är det onsdag när jag spelar in det här, så är det en vecka kvar tills det har gått 4 år sedan som jag insjuknade i en sepsischock. Och en sepsischock är ganska tufft. Jag kan klistra in här lite sådana symptom och grejer. Det är tufft för att det är alltså en sepsis, alltså blodförgiftning. Det är ju tufft i sig, men när man får, jag fick alltså en meningokockinfektion. En meningokock är en bakterie som är väldigt ovanlig i Sverige, men som ungefär 50-60 personer i Sverige får varje år, av det jag har hört liksom. Det var den informationen jag fick av min läkare. Så det jag säger idag och det som jag kommer ta upp, det är sånt som mina läkare, mina sköterskor, sånt som står i min journal för det här, för att min journal är lång. Så låt oss spola tillbaka tiden. Det började med att jag var och tränade faktiskt på fredagen. Det här är alltså 20 september 2018, och jag är och tränar på Barry's. Vi hade precis öppnat Barry's då. Jag ska sätta mig här så att det blir lite mer cozy. Vi hade precis öppnat Barry's då, och jag var där och skulle träna med en tränare, för att jag hade lovat att jag skulle gå på det passet. Jag hade också tränat på morgonen, men så var jag så här, men jag kan tänka mig att träna igen då. Var ju så här ung och odödlig tydligen. Går dit och tränar, och Barry's är ju ett oerhört högintensivt pass, verkligen. För de som inte har varit där, så gå och prova. Det är jättekul, det finns både i Stockholm och Göteborg. Barry's är ett högintensivt pass, och jag blev inte svettig. Jag var alltså inne på det här passet i tjocktröja och blev inte svettig. Efter det här passet så gick jag och hade ett möte naturligtvis, för jag var så här, men jag går och har det här mötet. Min tränaren på Barry's den här dagen, han var så här, han har sagt i efterhand att jag var helt likblek när jag gick ifrån Barry's. Jag gick på det här mötet, jag kallsvettades verkligen hela tiden, hade vinterjacka på mötet för att jag frös så mycket. Jag åkte hem på bussen hem, så det här var en ganska blåsig och regnig. Jag ska klistra in min story, för det här är den sista storyn som ni ser, som jag la ut innan det här hände, eller innan jag liksom helt dog av sociala medier. Jag la ut så här i september att det var så himla kallt redan nu, för att jag frös så mycket, så jag hade vinterjackan. Efter det här mötet så åker jag hem, jag gråter på vägen hem för att jag har så otroligt ont i kroppen. Alltså verkligen, ni vet, så här influensasymptom. Jag kommer hem, det första jag gör det är bara att ta av mig kläderna, lägga mig i sängen och allting. Sen har jag kontakt med Kevin under dagen. Här har jag och Kevin träffats i ungefär 4 månader. Så vi har kontakt, vi har liksom här ungefär börjat också så här, men okej, vi kanske är ett par nu sådär. Så ändå ganska nytt, vi hade typ sovit med varandra kanske 3 veckor innan det här hände. En kompis med mig kommer över senare och jag har så här frossa och allting. Sen tar jag Ipren och Alvedon och gör så här, bra, fine, nu är det lugnt liksom, givetvis. Jag går på teater på kvällen, för vi har bokat att vi ska gå på teater med Kevins kompisar. Jag går ner till teatern, mår skit, och det här är ju innan pandemin ska jag säga, för att så att jag tänkte ju inte på att okej, jag kan smitta någon, utan det var ju mer så här, hade det varit idag hade jag ju inte ens gått utanför dörren med de symptomen, för det har ju blivit lite annan kultur när det gäller symptom och sådana saker. Men skitsamma, jag går till teatern, jag mår skit men tänker att jag mår ändå så här helt okej.
klä på mig vinterjackan i pausen där, för att jag fryser så mycket. Och jag sitter verkligen i mig så och skakar tänder. Och Kevin är såhär, men gud, du mår inte bra. Jag bara, nej, det gör jag inte. Han bokar en taxi till mig, jag åker hem. Jag insisterar på att han ska vara kvar, för att jag bara såhär, men gud, se klar teatern du med dina vänner, gå ut, jag åker hem. Alltså jag klarar mig själv, så ni vet, så som man är, självständig och ska göra allting själv. Jag åker hem i taxin, förut så regnar det så jag börjar gråta så fort jag går utanför, för att jag har så otroligt ont i kroppen. Alltså otroligt ont i kroppen. Jag kommer hem, jag låser inte ens dörren, för det är öppet när Kevin kommer hem sen senare på natten. Jag har inte lagt min mobil på laddning, och det har han sagt i efterhand. Han bara, men gud, det var ett tecken på att du inte mådde bra, för det skulle du aldrig göra. Och det är ju sant, jag skulle aldrig gå och lägga mig utan att lägga den på laddning. På natten sen så har jag liksom frossa, jag hackar tänder. Jag har aldrig hackat tänder i hela mitt liv innan. Jag har bara hört det uttrycket att man hackar tänder. Men det gjorde jag, och vaknar vid typ 4:30, kan inte somna om och ligger där och bara vänder och vrider mig. Vid kanske 7:30 så tror jag Kevin vaknar av att jag är uppe på toa igen. Och då har jag liksom varit, ni vet, såhär, och kissat, druckit. Ja, hela så. Jag vaknar av att jag är väldigt såhär styvhet i nacken. Jag har väldigt ont i nacken. Jag har ont i ryggen, längst ner i ryggen. Jag har ju också feber och allting. Sen har vi... Kevins mamma är barnmorska och Kevins moster är specialistkirurg. Så han har liksom... Det finns vårdpersonal i familjen, så att säga. Han ringer till dem och frågar, och då säger de så här: nej men, känner du att något är fel så åk in med henne, för att man vet aldrig. Och då här och nu liksom, då tänkte jag ju så här: okej, vi åker in, vi får antibiotika, sen åker vi hem. Jag är skittrött, jag vill bara sova. Det var enda jag tänkte på, var att jag bara ville sova, men jag kunde inte sova för att jag mådde så dåligt. Det är liksom enda gången i mitt liv jag har mått så dåligt så att jag inte kan sova. Alltså jag har ont, så ont i hela kroppen så det går inte att sova. Kevin klär på mig, alltså jag kan inte ens sitta, så jag sitter typ så här på sängen och är så här, han får verkligen klä mig och allting. Vi tar en taxi in till SIVA, eller förlåt, till akuten. Väl på akuten så tar de massa prover på mig och märker väl ganska snabbt att det här inte, det är någonting som är fel. Ska tilläggas här att jag blev inskriven på akuten. Jag blev inskriven på akuten 10:14, tror jag det står i min journal. De som jobbade på akuten den här dagen har ju i efterhand gjort en anmälan på sig själva. En sån Lex Maria-anmälan, för att de frångick sina rutiner när en patient kommer in med de symptomen som jag hade. De tog en massa prover, till slut så tar de... jag får ett rum på akuten. Till slut så kommer det en läkare och då ska de ta sån här ryggmärgsprov. Naturligtvis så misslyckas den här läkaren med det 4 gånger. Femte gången så kommer en annan läkare in som bara såhär, älskar dig. Han satte den här nålen, ding, direkt i min ryggrad liksom. Det gör ju rätt ont, för alla som har tagit ett sånt ryggmärgsprov, så det gör ju rätt ont varje gång liksom de ska sticka en. Och att misslyckas då 4 gånger och sen bara kommer in, det var hemskt. Men när väl det här ryggmärgsprovet är taget på mig så får jag extremt ont i huvudet, och det är väl, har jag förstått, får man ju oftast när man har gjort det här. Och då ska man då dricka koffein, säger de. Så då säger de så här, gå och hämta kaffe. Och då säger Kevin bara så här, nej, hon dricker inte kaffe, hon gillar bara Nocco. Så då får Kevin gå och köpa Nocco till mig. Jag dricker lite Nocco. Helt plötsligt här någonstans så blir jag... Just det, innan de tog det här ryggmärgsprovet, då har jag också sagt till Kevin att ring Adde, min storbror, som bor hemma i Nyköping. Ring inte mamma, för hon blir så orolig. Så ring Adde och bara säg att vi är här och att vi kommer få antibiotika och vi ska åka hem. Bara så att han vet. Så han ringer honom och säger det här. Sen när vi har tagit det här ryggmärgsprovet, jag har fått koffein, det lugnar sig lite med huvudvärken. Helt plötsligt då så känner jag, jag måste bajsa. Alltså jag kommer ihåg känslan av att nu är det panik. Vet inte om det var typ att jag hade spänt mig, att jag släppte på det. Sen, ni vet bara så här, nu måste, ni vet hur det känns när man måste bajsa. Så jag säger det på något vis att nu är det panik, jag måste gå på toa.
De kommer in med en sån här toa som sitter, alltså en toa sits på en stol typ som jag ska sätta mig på. Tre sköterskor hjälper mig upp för att sätta mig här, och det är det sista jag kommer ihåg. För sen har jag helt tappat trycket. Jag har fått återberättat för mig att men de vänder sig upp och ner på mig för att få allt blod liksom. Och pumpar i mig massa vätska för att liksom återfå det här och få mig till medvetande igen då. Och det här någonstans så förstår jag också Kevin att oj, nu är det allvar. Hissen upp till SIVA och jag blir inskriven på SIVA ungefär 14.03, tror jag det står i min journal. Och det har så gått 4 timmar, så jag har legat i det här rummet, sen blev det akutlarm och alla läkare kom dit till akuten, lalalala. Så det har gått 4 timmar utan att jag har fått antibiotika. Så de har liksom väntat ut det här då. Och det är det som de har anmält sig själva för sen då. För att det skulle de gett direkt när jag kom in. I alla fall, det här var lördagen. Och det enda jag egentligen väl kommer ihåg från SIVA, det är ju så här klassiskt, ni vet. Man ligger där och så tittar man upp och så ser man bara de här lamporna som är runda. Och jag vet att jag tänkte och kände så här: vad är det jag har gjort? Alltså hur, var, varför är jag här? Liksom. Jättemärkligt, verkligen. Jag minns jättelite från den dagen. Jag minns att de frågade mig om de får klippa upp min tröja som var ny. Jag minns att Kevins mamma kom in till mig och klappade mig på huvudet för att de kom dit och frågade typ någonting med lilla hjärtat, vad har hänt och allt det här. Och här någonstans så ringer Kevin till mina föräldrar som behöver sätta sig i bilen och åka till Göteborg. Det tar ju typ 4 timmar, jag tror pappa körde på typ 3,5 eller någonting. För då är det allvar, liksom, han ringer och säger att nu är Caroline, nu är hon dålig, ni måste komma liksom. Och här har han också frågat då även sin moster. Så här, alltså hur allvarligt är det, kommer hon klara sig och allt där, och då säger hon som det är att vi vet inte, det är jättesvårt att säga och det är typ 50-50 att hon kommer att överleva eller inte. Så det var tufft för honom att höra naturligtvis, och det har han sagt i efterhand också att det var liksom verkligen tufft, men också uppskatt, alltså den ärligheten, så att man heller inte får att jo men det är lugnt, och så hade inte utfallet blivit så. Mina föräldrar kommer dit, jag minns inte det alls så mycket faktiskt på lördagen, utan sen åker de hem. På söndagen så vaknar jag upp och här har jag blivit ännu sämre. Under hela natten och söndagen och även måndagen så blir jag bara sämre och sämre och sämre. De hittar min bakterie och hittar vad det är för någonting. På tisdag lunch hittar de vad det är. Och från och med då så kan de ju också gå in och liksom behandla just det. För innan har de behandlat väldigt brett naturligtvis. För man vet ju inte vad det är, så man behandlar liksom brett. Så. Jag ligger där, jag klistrar in lite bilder här så ni får se. Ganska mycket slangar. Och på onsdag, eller på tisdag som sagt, tisdag lunch eftermiddag, då när de hittar det, då kan de också liksom gå in och behandla och se att värdena typ slutar sjunka och att det liksom ändå typ vänder på det sättet. Vid den här tidpunkten och liksom direkt nästan när jag kom in på SIVA så har ju jag en infart, jag har ju ett R här någonstans, det är väl här någonstans tror jag. Här är det. Det syns kanske inte, men här. Då har jag en infart här som jag har typ massa så här tentakler som de kallar det. Typ 6-7 stycken som bara hänger med olika grejer. Jag har infart i vänster armveck, jag har infart i höger armveck, jag har infart i ljumsken. De har satt en kateter på mig. Jag har också fått dialys direkt. Så jag ligger där. Jag har fått då en sepsischock, en meningokock-sepsis så att säga. Och jag fick hjärtsvikt, lungsvikt, leversvikt och njursvikt av allt det här. 25 år gammal, fullt frisk, liksom från en dag till en annan. Ligger jag där helt hjälplös och liksom liten och
sjuk. Alltså jätte, jättesjuk. Verkligen. Jag minns ju inte jättemycket av det här. Den här veckan på SIVA. Jag låg där i 10 dagar. För att jag har också fått ganska mycket återberättat för mig. Plus att jag har läst i min dagbok. Och den, där har de skrivit jättemycket om mig. Att så här, du är vid gott mod. Du skrattar fast du har väldigt ont. Jag klagade väldigt mycket första dagarna på att jag hade ont i fötterna. Jag kommer ihåg det än idag att jag frös väldigt mycket om fötterna och om händerna. Så jag hade så här massa värmefiltar. För att när man får en sån allvarlig liksom chock i kroppen så går ju allt blod också till organen. Och då blir det ju inget blod i fingrar och händer och så här. Så det var jättenära att jag skulle amputera. Vilket också hade varit en liksom väldigt annorlunda att vakna upp och liksom amputerat både fingrar och tår och fötter, och hade givetvis varit en helt annorlunda utväg än vad det blev nu. Men jag klarade mig i liksom sista sekund. Jag fick heller inte dricka någonting på de här första dagarna, och jag var så extremt torr på mina läppar, så det hade blivit som, det var blod, sår och liksom, jag var så oerhört liksom torr på mina läppar och i munnen, för att det var hela tiden så jag svajade mellan om de skulle lägga mig i respirator eller inte. Och det var verkligen så här på håret. Jag vet att det också var prat om att de skulle typ flyga upp mig till, om det var Stockholm. Ja, det var i alla fall någonting med att man ligger i någon form av sån då apparat så att allt sköts verkligen just på utsidan. Alltså man ligger i princip typ död och sen så sköts typ allting via liksom. Man är ikopplad och så här. Men som sagt, allt det här, det är... Jag fick ligga kvar på SIVA i Göteborg. Hade fantastisk hjälp, alltså verkligen fantastisk hjälp. När man är riktigt, riktigt sjuk så... Jag i alla fall fick jättemycket hjälp, liksom massa specialister. Jag tror jag har träffat så här alla specialister som man kan träffa på. Det var liksom urologer, det var liksom urologer, det var det. Nej, men det var jättemånga. Det är ju så otroligt många som var inkopplade i mig och mitt fall hela tiden. Jag kunde sitta upp. Jag har ett så här jättestarkt minne från SIVA av att det är fredag, det har gått några dagar, och jag sitter upp för första gången själv på sen i lördags, så nästan en vecka. Och så kommer mamma och pappa in, för de är där och ska besöka mig, och så kommer de in och så ser jag bara hur liksom de skiner upp och är liksom så här jätteglada att jag kan sitta själv. Och då någonstans så fattade jag, jag tror det var då det slog mig lite att så här, oj, jag är jättesjuk liksom, för de är oerhört glada, alltså extremt glada över att jag kan sitta upp själv med alla slangar och allting. Jag ska klistra in bild här också. Som sagt, så det var då som jag verkligen så här förstod, tror jag. Det är ett minne jag har. Sen har jag ett annat minne av att jag hallucinerade väldigt mycket när jag låg på SIVA. Och då hade jag drömde att de la så tunga blöta handdukar över mitt ansikte. Så när jag vaknade, eller sen när jag var på väg att vakna, så sa jag det, så att ta bort det. Och så var pappa så här, han bara, men Caroline, det ligger inga handdukar. Du drömmer. Och så, och det drömde jag gång på gång på gång. Jag hade som sämst en lungkapacitet på 30% ungefär. Så jag hade liksom mask som jag andades genom. Och jag fick också öva sen, så här 3x15, blåsa i en sån pip för att öva lungorna. Det gjorde jag och pappa. Han hade koll på det, vet jag. Jag åt jättemycket isglass eftersom jag inte fick dricka. Jag fick dricka på ett dygn, fick jag dricka 3 deciliter. Och när man är svintörstig och jättetorr i munnen, då hörni, är 3 deciliter ganska lite. Det var hemskt. Det var riktigt hemskt.
Men jag åt såhär twister. Jag fick äta isglass, jag åt twister och piggelin. Och eftersom att jag sov och var vaken om vart annat, alltså det är inte så att man har dag och natt, utan det är ju hela tiden. Då så åt jag den och så somnade jag, och så kunde jag vakna och känna, ni vet, den här äckliga hinnan i munnen av liksom glass. Så jag har lite svårt att äta twister och skruven och sådär idag. Det är lite synd, för twister är typ min favoritglass. Men skruven har jag framförallt jättesvårt att äta, för det kopplar jag jättemycket till det. På lördagen, när jag har legat där en vecka, jag hade också typ en liter vätska i min lunga, så de satte liksom ett drän i min lunga. Det gjorde ganska ont att ha det när jag låg ner. Det var ju också så att sköterskorna frågade ju mig alltid så här: Caroline, hur vill du sova i natt? Typ. Och så bara puffade de till mig, för jag kunde inte röra mig. Jag låg ju verkligen bara så här. Och det har jag också ett minne ifrån, men det är också ihop med att jag har fått återberättat för mig att när jag hade klagat på att dränet gjorde ont några dagar, och då så bestämde de sig för att de kunde ta bort det. Och då var det typ så här 11-12 läkarstudenter som skulle kolla på läkaren som gjorde det här. Och varför jag minns det är för att den här läkaren var ganska snygg som skulle göra det. Och då så sa han att jag hade väldigt vältränad rygg. Jag var, visst har jag. Så det minns jag som, ni vet, bara en sån, ett minne liksom. Men, och jag hade tydligen också då, jag minns inte det innan, men då när de frågade mig att Caroline, vi ska göra det här, vi har en grupp läkarstudenter som så här, skulle uppskatta att få vara med, är det okej för dig? Då hade jag verkligen såhär, ja, kom in, typ alla får vara med. Så att, det var lite roligt. Men ja, sen i alla fall, jag satt upp för mig själv på fredagen. På lördagen försökte de ställa mig upp, eller vi övade på att jag skulle stå upp, för jag hade inte gjort det. Och det var då som en typ en sköterska eller läkare någonting sa så här, då sa de så här: nu krävs det lika mycket energi av din kropp att ställa dig upp som att typ springa till helt Göteborgsvarv. Typ så, det var någonting så. Som sagt, allt det här är ju läkarnas och sköterskarnas ord. Men så det var ju liksom en sporre för mig. Det var ju därför också jag sprang Göteborgsvarvet där ett halvår senare. Men jag blev bättre och bättre. På kvällen så bad jag om popcorn. Då har min läkare, eller min sköterska på SIVA, skrivit att han aldrig haft en patient som har bett om popcorn. Men det ville jag ha, så det fick jag. Så där var väl klockan typ 23 på lördagsnatten, eller ja, kvällen. Kom ihåg att det var någon sån här repris också på TV:n, om det var någon sån här Doobidoo eller någonting, som jag kollade på. Och åt mina popcorn och drack faktiskt Ramlösa vattenmelon. Jag drack så mycket Ramlösa vattenmelon. Det var det enda jag ville ha, för jag var så törstig. Det kan jag dock dricka idag. De tvättade mitt hår. Också en jättesöt sköterska som gjorde det. Så här, flätade mitt hår. Alltså la mig i en balja så här, fick jag ligga tillbaka. Här någonstans så började de också prata lite om just med att flytta mig. För att jag hade ändå blivit bättre. Och på SIVA ligger man ju verkligen bara när man är liksom dödssjuk, så att säga. Så här blev jag flyttad. På måndagen så blev jag flyttad till Östra sjukhuset. Då åkte vi, jag och mamma åkte så här ambulanstaxi. Och det var ju också så här, när de rullade ut mig på givetvis en sån, alltså jag fick ju flyttas till en säng som en bår typ. Körde in med ambulansen och så fick vi åka. Och det var alltså första gången som jag såg någon form av annat ljus än, det var ju fönster bakom min säng, men det var inte så att jag tittade ut genom fönstret. På då typ, ja men 10 dagar. Och då kom jag ihåg att jag tänkte så här: wow, vad jag har tagit det här för givet innan. Alltså bara, gud, vart är jag ens? Jag hade ju inte varit utanför den där dörren. Och jag hade ju heller inte varit medvetande när jag kom till rummet, så att säga. Sen så blev jag flyttad till Östra sjukhuset, kommer fram, jag får pannkakor direkt, och glass, jättegott, kommer jag ihåg. Och då, på Östra sjukhuset, så är det första gången som, det är inte första gången, men det är första gången som jag är liksom fullt medvetande vid, liksom ganska pigg, när de berättar att så här, ja Caroline, du har ju fått det här och det här och det här. Och jag kommer ihåg att när hon sa det till mig, att vad jag hade gått igenom och allt jag hade drabbats av, och lungsvikt, hjärtsvikt, njurarna var ju döda liksom jättelänge. Då kommer jag ihåg att jag tänkte så här: men gud, pratar hon om mig? Är det mig hon pratar om nu liksom?
Jag hamnade i alla fall på infektionsavdelningen på Östra sjukhuset och låg där i 4 veckor till. Och där var det lite annat. Jag minns att mamma sa också till någon sköterska, så här, men gud, ska hon vara själv i rummet? För att man har ju aldrig varit, när man är på SIVA har man ju alltid 2 sköterskor i rummet typ. Och där är det ju med att man har sitt eget rum, och så på infektionsavdelningen är det som slussar in, så du går aldrig in på sjukhuset, utan alla besök går ju via ytterkanten så att säga. Så som det är där på Östra. Så där låg jag ytterligare, och det var väl här någonstans också som jag började bli piggare. Men jag hade ju så otroligt mycket komplikationer, som med njurarna till exempel. Jag var på dialys varje dag, eftersom att de tog bort den här hemodialysen som jag hade liksom hela tiden. Så fick jag åka upp och vara på dialys. Ungefär 8-14 var jag på dialys varje dag. Och då fick också mamma och pappa följa med första gången. Och sitta med och så här. Och det var också tacksamt, för att de fick ju sitta där och titta på mig när jag sov i 5 timmar. För att så fort jag blev ikopplad i dialysen så somnade jag. Så varje dag så, som bestod liksom av att typ vakna. De kom ju in, första 2 veckorna så kom de in varannan timme och tog prover på mig. Och till slut så blir man också så här, ta dem bara. Så, och de tänder upp och jag har ju så här minnen av, och jag reflekterar ju över den här tiden som en tid som jag aldrig sov på nätterna. För att det var mycket, och så hade man någon granne som hade, jag hade någon granne som fick någon så här, var jättesjuk liksom, och så låg hon där, och så vet jag en natt så fick jag verkligen nog, och då sa jag det till en av mina sköterskor som jag ändå hade kommit ganska nära, så här, Jenny, jag orkar inte att det här, alltså jag vill sova så, och då blev jag också flyttad. Men summerat av den här tiden på Östra sjukhuset, det var att då kom ju så att säga, det var dialys för att få igång mina njurar. Om man är, för det första också, det glömde jag säga, att jag hade ju ett infektionsvärde, alltså ett CRP på över 500 när jag kom in. Och jobbar man inom vården och så här, så vet man att det är ganska högt. När jag, mina njurar fungerade ju inte, men min njurläkare som jag har än idag, hon var ju väldigt så här att, pratade om mig som att jag är ung, vi tror att de kommer komma igång, och liksom så här, istället för att ha liksom eventuell transplantation och såna saker. Det kommer jag ju kanske behöva göra i framtiden, men det vet vi ju inte än när det blir. Men så det var verkligen hela tiden mycket om att det kommer komma igång. Men jag var på dialys varje dag, så jag var ju sällan bara så här på mitt rum och chilla, utan det var det. Jag fick nytt blod för att jag blödde som bara den. Alltså det typ sprutade blod. Alltså jag blödde näsblod, jag blödde ur mina infarter, min infart i ljumsken, den läckte blod hela tiden, så att alltså känsliga lyssnare och tittare varnas, men så fort man tog upp mitt täcke, det var jättemycket blod i sängen när man tog upp, och då var det för att min infart hade läckt massor under dagen, och jag var ju så oerhört trött hela tiden, så till slut orkade man ju inte heller, utan jag låg där och bara jag minns att mamma var liksom mer i nästan misär än vad jag var, för att jag orkade inte. Jag tyckte det var så jobbigt att allting skulle ske, och att jag skulle få nya sängkläder betydde att liksom att jag var tvungen att stå upp, och det tyckte jag var jobbigt och så här. Jag fick ju lära mig att gå igen från start. Jag fick gå med en arbetsterapeut och gåstol och öva liksom och sådär. Men så det var mycket med det. Det var mycket, jag var och brände min näsa 3 gånger. Blev också en sån anmälan på den läkaren för att han inte alls behandlade mig med respekt. Ja, nej, det var mycket tjafs, det var mycket komplikationer, inte tjafs. Men det var mycket som kom av just den här, alltså följderna. Just eftersom att jag fick så mycket antibiotika också, så fick jag sen en infektion, en sån svampinfektion i hela magtarmkanalen. Så jag liksom, min avföring var ju grön, alltså verkligen grön, jag har aldrig sett en så grön avföring. Jag fick svampinfektion i munnen, så jag fick ta sprutor i munnen för att liksom ta bort det. Som sagt, jag blödde jättemycket näsblod, så de stoppade upp liksom en så här, alltså den tussen, när jag drog ut den, hörni, den var så lång, den satt upp i hjärnan. Den fick jag mellan fredag och tisdag, för att så fort vi tog ut så började det blöda igen, och då när de gjorde det här sista ingreppet så var det så här, det här får sitta nu över helgen. En söndag eftermiddag så kläggade min infart till dialysen, som jag hade i ljumsken igen, så jag kunde inte få dialys. Då blev det en sån lite akut operation med att byta, nu somnar min fot, med att byta min
infart, så då bytte de den här då, så att vi kunde köra dialysen här. Ja, så det var så här mycket liksom, mycket komplikationer var det. Jag, alltså det tuffaste för mig, det, eller det var att se att typ mamma och pappa var så ledsna, Kevin, min bror, alltså jag kan börja gråta idag när jag tänker på att det var så himla nära att jag inte skulle överleva. Och jag vet att jag tyckte det var så himla himla jobbigt att se liksom alla andra runt mig tycka att det var jobbigt. Och sen jag minns jättetydligt, det är så synd för jag har inte kvar det sms:et, men jag minns jättetydligt, för jag kunde inte skriva när jag låg på SIVA, men jag minns att min bror hade skrivit så här. Ja, men typ ett jättelångt sms, vi är väldigt nära. Bara så här, men du måste klara det här liksom, jag kan inte leva utan dig och ja, typ så. Och såna grejer. Alltså ni vet så här, när man, när andra personer är ledsna, så jag tyckte det var så himla jobbigt att läsa, och det är sånt som kan få mig typ berörd nu också i efterhand, att det kunde gått så himla illa. Och nu gjorde det inte det, och det var jättetur, men just den grejen att, ja men ni vet, andra, att se andra lida så mycket, och framförallt också så här, det var ju mest synd om mig i det här givetvis, men när jag vet, så här, blödde typ den här fredagen som det blev kaos med, att jag blödde så mycket, så såg jag också på mamma och pappa att de tyckte det var så jobbigt för min skull. Och jag till slut brydde mig inte, för jag var så trött på allt det här. Alltså jag var så trött på alla komplikationer hela tiden. Så ja, det tycker jag absolut jobbigast. Även nu i efterhand liksom, när man pratar om det, att jag kunde liksom försvunnit från dem och från Kevin och mamma och pappa och liksom hela familjen och alla nära vänner och sådär. Men det gjorde jag inte, utan jag klarade mig och är ju alltså supertacksam för det idag. Och det är sån här, när det var liksom det var den här sjukdomen, alltså min septiska chock, och att jag fick lära mig allt på nytt igen. Alltså då blir så lite i livet, blir så otroligt, alltså det är så lite som betyder mycket, och det är väldigt mycket som betyder väldigt väldigt lite. Och det får man verkligen erfara, tycker jag, när man går igenom en sån här grej. Och med det sagt så betyder ju inte det bara att man hela tiden kan heller tänka sig att man ska, ni vet, leva så här sist, alltså som att det är sista dagen. Men jag har också fått lära mig att det kan gå väldigt, väldigt fort. Eftersom att jag gick från att vara fullt frisk till att liksom verkligen ta sig ifrån. Och jag vet att min första permission, jag låg inne 5 veckor, sen hade jag permission en helg, och sen så när jag hade fått smak av att liksom så här, ni vet, sova hemma hos Kevin till exempel, då var jag så här, jag kommer aldrig mer sova på sjukhus. Alltså jag hade kvar min säng i en vecka, men sen var det så här, så Kevin fick köra mig, eller så fick jag åka taxi in, jag och mamma, för mamma var kvar. I 2 veckors tid fick de köra in mig vid 7, så jag fick ta mina prover. Så det var typ som ett dagis. Jag fick komma dit, ta mina prover, vara där, äta. Sjukhusmaten är ju liksom en helt annan grej. Men, och sen blev jag hämtad vid typ 5. För då fick jag åka hem och sova och så här. Och jag minns min första permission, när vi kommer vid Korsvägen. Då, gud, jag som hade gjort mig ordning här nu. Då minns jag att när jag såg människor gå, det var människor med hundar, människor med cyklar, människor med barn, människor, alltså vad som, då tänkte jag så här, ni vet inte vad livet handlar om. Vilket det var fel av mig på SF, för jag vet ju inte vad de har gått igenom. Men jag tänkte så här, ni går runt här och tar ert liv så för givet. Och då bestämde jag mig att det kommer jag aldrig göra. Och så vet jag också att jag tänkte så här, vad skört livet är på det sättet att
det går vidare utom dig också. För att bara för att jag låg där inne, självklart så mina nära och kära liksom var där och brydde sig om mig och så här, men deras liv rullade också på liksom runt om. Och det är ju så, alltså livet går hela tiden och vi kan inte bara vänta på att saker ska hända eller ske eller och sådär. Och framförallt kanske så här, vad är viktigt i livet? Det tycker jag är jätteviktigt att ändå, ja, ibland kanske sätta sig ner och tänka igenom lite. Och idag, jag klar, alltså, nu har ju jag, hjärtat kollar jag en gång per år, så det är ju nästan fullt frisk. Njurarna kollar jag upp ganska ofta och tar prover. Och framåt så ska jag transplantera min njure förhoppningsvis. Så vi får se när det sker. Jag är idag i njurstadie 3, för de som vet mer om det och sådär. Och det roliga var att häromdagen, gud nu är den här videon jättelång, men det sista jag ska säga att jag träffade en narkosläkare, apropå ingenting. Och då började vi prata och då sa hon så här, hon bara, men gud, hon bara, alltså, jag har aldrig träffat en patient som har gått igenom du har och som är så, alltså, så frisk och så stark och liksom springer maraton. Alltså hon var så här, va? Hon var helt chockad. Och när jag liksom hör det så blir det också någon form utav bekräftelse på att jag har haft enorm tur. Jag har varit stark innan liksom, och jag har alltid trott och liksom velat bli frisk. Alltså från tredje dagen på SIVA, när jag låg där med mina liksom svarta fingrar, svarta tår och liksom alla infarter, så frågade jag ju min läkare, jag bara, kan jag åka hem idag? Och han var så här, nej Caroline, du ska inte åka hem idag. Och jag fortsatte fråga och fråga liksom varje dag, för att jag ville så gärna åka hem. Det var väl också någon form av drivkraft liksom. Jag ville aldrig, jag var så klar sen också med att vara sjuk, så att tiden efter så sa ju min läkare så här, nu Caroline, kommer du hem, du får gå, jag fick gå promenader med människor liksom innan, eller i några månader, jag fick inte gå ut själv. Och sen så började jag träna 2 månader efter det eller någonting, lite lätt styrketräning med Andreas. Och sen i maj då sa hon så här, 1 år får du ge det här nu. Det är liksom 1 år, och det var, jag blev utskriven där i mitten av oktober. Så 1 år från det sa hon att så här, då kan du kanske börja träna och liksom, men fram till dess är det promenader, rehab och allt det här. Det kommer ta 1 år att återhämta dig liksom. För det är det vad det gör för alla patienter som har gått igenom det här. I maj så sprang jag i Göteborgsvarvet faktiskt. Och det var också en sån här liksom vinst för mig att göra det. Jag kommer inte ihåg, jag sprang på 1:53 eller någonting. Och då var det också att så här, nu, livet är nu. Alltså verkligen. Så här. Sen om jag hade bråttom eller inte, det kan man också diskutera, men jag ville så gärna bli frisk. Så njursvikt idag, och det var så jag fick det. Jag har alltså inte typ ätit för mycket protein eller, alltså jag har fått massa sådana frågor liksom med protein och sådär. Och det kan jag också säga till dem som kanske undrar om protein idag, alltså, för när man har problem med njurarna så får man inte äta för mycket protein ibland om man har liksom proteinreducerad kost. Jag har inte det, utan jag har bara så här. Min läkare vet vad jag jobbar med, min djurläkare som har varit med mig i 4 år. Hon vet att jag har koll. Och hon har bara sagt att jag ska inte överdriva protein. Och när jag överdriver protein, det har hänt några gånger att jag har ätit liksom mer då än kanske så här, då. Och det var mer i början, för då var också njurarna sämre. För sen när de ändå så här sakta med stabilisera sig, då kunde man ju se att hade jag ätit typ en massa räkor typ dagen innan, säger vi, då syndes ju det i mina prover. Och då var hon så här, vad har du ätit igår? Och det här var ju när jag precis hade, ja men då, kommit ut så att säga. Hörrni, jag älskar att det ni får se här hemma, det är mig stående i köket och mig sittande i vardagsrummet. Jag vill egentligen bara avsluta den här vloggen. Jag spelade ju in det här om min sjukdom igår. Och sen så dog batteriet. Men jag var i sluttampen på det liksom, så att det... Jag tror att jag har fått med det mesta. Ni får jättegärna om ni vill ställa frågor. Så kan jag svara på dem i nästa avsnitt här helt enkelt. Men jag ville dela med mig, och jag ville framförallt kanske klargöra, eftersom att jag märker som sagt att det är många som frågar om min njursvikt och hur jag har fått den och hur jag märkte det. Och så att det var inte så att jag märkte att oj, mina njurar, utan
en sepsisk chock som gjorde att jag fick ligga på sjukhus i 5 veckor och det orsakade multiorgansvikt i min kropp. Men jag hade extrem tur och jag är evigt tacksam varje dag att jag lever, att jag kan använda min kropp, att det inte liksom är, det är en vinst att jag kan gå varje dag, men det är liksom en vinst att jag kan träna och röra mig så som jag vill idag, och framförallt så är det en vinst att det får vara liksom levande och inte bara vara vid liv. Så att jag hoppas att ni har tyckt om det här. Lite tårar, men så är det ibland. Och tack snälla hörni för att ni kikar in här och kollar. Ni får jättegärna lämna någon kommentar eller fråga som sagt. Och glöm inte prenumerera. Bye bye!